كلمة عابرة في الإنترنت غيرت حال فتاة سويدية من الكفر إلى الإسلام. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة. Jag heter Lina, jag bor i Lund. Jag är 34 år gammal snart och jag konverterade till islam 2006 och jag är en svensk muslim. السويدية لينا حاولت إثبات خطأ القرآن ولكن سبحان الله كشف القرآن خطأها أنقذها الله سبحانه وتعالى من ضلال الإلحاد إلى سكينة الإسلام. أختي لينا كيف كانت حياتك قبل الإسلام؟ كيف كنت تعيشين؟ Jag levde som människor gör mest här i Sverige. Jag var inte troende. Jag trodde inte att Gud fanns överhuvudtaget. Och jag hade läst jättemycket om religion tidigare. Men jag trodde inte på Gud överhuvudtaget. Men jag har ändå konfirmerat mig för att mina föräldrar ville det. Men jag festade. Jag var student. Jag var ganska glad människa. Men jag undrade om meningen med livet. För jag kunde inte tro på att det räckte med att vi bara är här för att äta och dö. Ungefär så. ما الهدف والغاية من وجودنا؟ ولماذا خلقنا الله سبحانه وتعالى؟ هل خلقنا من أجل الأكل والشرب أم لغاية عظيمة خلقنا الله سبحانه وتعالى من أجلها؟ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ لقد خلقنا لتوحيد الله سبحانه وتعالى وإفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Innan jag blev muslim så gifte jag mig när jag var 20. Och jag gifte mig med en man som var från Marocko. Och vi blev jättekära i varandra. Vi träffades så det uppstod känslor. Men han praktiserade inte alls. Och islam var aldrig någon del av vår relation. Jag förstår nu att jag aldrig har sett honom göra wudu. Han läste inte Koran. تزوجت لينا قبل إسلامها ولكن زواجها لم يستمر. وفي تلك الفترة تعرفت على القرآن لأول مرة. Jag gick igenom en stor svårighet i mitt liv. Jag var ganska ung och hade precis skilt mig. Och då var jag mycket på internet och pratade med människor. Letade kompisar, ICQ, det var ett gammalt program som nog inte finns längre tror jag. Som fungerade som att man kunde prata med människor från hela världen om allting. Och vid ett tillfälle så när jag satt en kväll och chattade med människor runt om i världen. Så var där en kille som började säga till mig att man måste läsa Koran. Och jag tänkte, vad är detta för en dum person? Vad då läsa Koran? Och jag tänkte att det är en patriarkal religion. Jag tänkte att det var gammalt. Jag tänkte att det var ålderdomligt. Och det var ju därför jag tog an den här utmaningen på något sätt. För jag tänkte att om han nu hävdar att Koranen är så himla bra. Och om han på något vis menar att ja, men där hittar vi allting vi behöver. Så hur kommer det sig då att jag som ändå har letat ganska mycket i religionen inte har hittat den någon annanstans? Varför just islam? تحدي لينا في الكشف عن أخطاء القرآن هو بداية خيط الهداية وكان لهذا البحث أثر كبير عليها. Så jag tänkte att om jag verkligen försöker att leta efter felen så ska jag skriva ner dem i ett dokument till honom, skicka det till honom och säga här, var är din Gud nu då någonstans? Men jag hittade inga fel i Koran, alhamdulillah. Men istället så hittade jag en vers i Surat Ibrahim som fick mig att börja tro på helvetet. Och jag faktiskt började tro på Gud.
تستطيعين أن تقرأيها؟ Jag har dem på svenska? Yes. Ja, ska jag läsa dem på svenska? Okej. Så får jag göra det. Och då tvingades de vara övermodiga fiender till ner på sina knän. Hans mål är helvetet och där måste han släcka sin törst med en dryck av blod och var som han läppjar på och måste tvinga sig själv att svälja. Döden lurar på honom från alla håll men han dör inte. Ett tungt straff väntar honom. يؤتى بجهنم يوم القيامة فتنادي بالخلائق فتقول إني وكلت بكل جبار عنيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. Jag kände mig jätteäcklad. Jag tyckte att det var jätteobehagligt. Jag kunde känna att jag rös på min kropp när jag läste det. Och jag insåg att jag trodde på helvetet. الغريب في قصة لينا أنه بالرغم من أنها ملحدة إلا أنها تأثرت بوجود جهنم فكأن الحق استقر في قلبها ولكن جوارحها تنكر ذلك. Om jag inte tror på Gud, varför är jag rädd för helvetet? Varför är jag rädd för straffet? Och jag fick faktiskt panik av det. Jag tyckte att det var jätteobehagligt för att jag visste inte... Det förändrade hela synen på mitt liv. نطاق الدعوة واسع فرب كلمة لا تلقي لها بال يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم يرفعه الله بها في الجنة. Jag tror nu att Allah hade bestämt att jag skulle hitta islam på det sättet, självklart. Och jag tror också att han självklart hade dawa-syfte, det förstår jag ju idag, det visste jag inte då. Men idag så kan jag förstå att han ville göra dawa för mig. Och jag gick ju i den fällan, alhamdulillah att det var bra fälla att gå i. Men det var så. Jag tror att syftet med hela hans var att få mig att bli muslim. Men jag ville egentligen bara visa att jag hade rätt. Men Allah har rätt, alhamdulillah. بأول مرة وقعت عليه عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر وقد ضم الحياة بدفتيه. اختلينا حدثيني عن هذه اللحظة المهمة في حياة كل شخص هداه الله سبحانه وتعالى إلى الإسلام، وهذه اللحظة هي لحظة الدخول في الإسلام والهداية والنطق بهذه الكلمات. كيف ومتى وأين كانت؟ Jag bestämde mig för att konvertera och säga shahada när jag hade insett att Gud fanns och jag blev rädd. Och jag gick i flera dagar och tänkte fram och tillbaka på hur jag skulle hantera det och hur jag skulle göra. Och då frågade jag en dag en kompis på internet hur man säger shahada. Och han förklarade för mig noggrant hur man ska göra. Och en natt när jag satt vid datorn, och det var faktiskt, jag hade inga andra mänskliga vittnen med mig förutom på internet. Men jag valde ändå att gå och göra tahara och att säga shahada mitt i natten. Klockan var kanske 2 och sen gick jag in och bad. Och jag kände att det var nästan som en kärleksrelation till Allah. Och det var väldigt skönt. Men när jag vaknade sen på morgonen så gick jag upp, jag bodde hos min syster. Så jag gick upp och sa till henne, jag har konverterat, jag är muslim idag. Med min familj, alhamdulillah, var det mycket lätt. När jag hade konverterat till islam så samtidigt så blev min syster gravid med sin första pojke. Och vi bodde tillsammans. Och jag bestämde att jag var tvungen att berätta för mina föräldrar några dagar efter att jag hade blivit muslim. Så vi bestämde att jag skulle åka hem till mina föräldrar och snabbt säga att jag hade blivit konverterat. Och sen skulle min syster direkt efter säga att hon väntade en pojke. Och då skulle de glömma att det var ett problem att jag hade konverterat. Men när jag väl kom till min familj och jag berättade att jag hade blivit muslim. Eller jag sa inte att jag hade blivit muslim, jag sa att jag har konverterat.
Men de förutsatte att jag var muslim. Och då sa bara min pappa efter en stund, ska du börja slöja? Och jag sa, ja, jag får nog göra det så småningom. Jag förstod när jag blev muslim att förr eller senare, jag trodde att slöjan var obligatorisk redan från början. Och det tog ganska många månader, 4-5 månader innan jag vågade och faktiskt kände att det var dags för att ta det steget. Och jag var jättenervös. Jag hade flera sjalar vid det tillfället och jag skulle välja. Och jag vågade inte riktigt ta hela beslutet själv. Så jag hade bestämt att jag skulle gå ut och äta frukost med min syster för att hon på något vis skulle stödja mig i det här och liksom vara ett skydd på något sätt. Så dagen kom och jag tog på min sjal och jag gick ut. Och jag var jätterädd för att grannarna skulle se mig, för de skulle någonstans tänka, oj, har hon blivit muslim? De skulle förstå skillnaden, det gjorde ingen annan. Men jag tog på min sjal och jag gick ut. Och jag träffade min syster och jag blev förvånad för att ingen tittade på mig. Ingen pekade, ingen kommenterade, ingen sa någonting. Det enda som var skillnaden var att killen på kaféet började prata engelska med mig när han frågade vad jag ville ha att äta. För han förutsatte att jag inte var svensk. Men det var ingen som tittade. Och då sa min syster till mig så här, har du tittat på andra som har sjal innan? Nej, det hade jag ju inte gjort. Alltså det var egentligen inte så konstigt. Och därför så blev det ganska naturligt. Och nu alhamdulillah är jag mycket stolt över min sjal. ثبتني يا الله على طريق الهدى ثبتني يا الله على طريق الهدى فكل ما أخشى سوء الختام غدا. Och efter det så har de bara accepterat alhamdulillah. Och min mamma har sagt efteråt, varför blev du inte muslim tidigare? För du är en mycket bättre människa. Och det är jätteglädjande för mig att hon kan säga det, alhamdulillah. عندما يتحلى المسلم بأخلاق الإسلام الحقيقية تكون دعوة صامتة لكل من حوله. Jag tror att jättemånga människor vet det goda i islam. Även min mamma, jag är helt säker på att hon vet det goda i islam. Men jag tror att det är jättesvårt också, för det är skrämmande och det är annorlunda. Så även om man vet så tror jag det är svårt. بعد ما كان القرآن سببا في هدايتها أصبح جزءا من حياتها. En av de ayor som har påverkat mig mest är i surat Al-Imran, vers 134. Där det står att man ska lugna sig och låta sin vrede gå och förlåta sina medmänniskor. För vid ett tillfälle i mitt liv så hade jag ett missförstånd med min familj. Och vi var jättearga på varandra i flera dagar. Och det var mycket arga känslor inom mig och jag var jättefrustrerad. Men så bestämde jag mig för att jag måste lugna mig på något sätt, så jag tog ner min Koran. Och jag vände sidorna och pekade på en vers och läste. Och det var just den ayan. Och jag började faktiskt gråta, för jag kände att när Allah kunde tala så till mig så tydligt, så tänkte jag, hur är det möjligt? Så jag gick in och bad. Jag var tvungen. Och när min man kom hem så såg han självklart att det var en förändring. Jag var en helt annan människa nästan. Och då sa jag att idag har Gud talat till mig, alhamdulillah. أريد أن أعرف المعاناة التي حصلت لأختنا لينا بعد الإسلام. ماذا حصل لك؟ Jag tänker ofta att man inte ska se till problemen, utan att man ska se till det som kommer gott till en istället. Men självklart, det är jättesvårt att leva i Sverige och konvertera till islam. Det skapar många problem. Jag hade grannar som slutade hälsa. Jag bodde i ett hus, men när jag tog på hijab och gick ut i min hijab för första gången, så slutade mina grannar att hälsa på mig. Och jag har träffat många på stan som har många olika åsikter om varför man klär sig på ett visst sätt och hur man gör och sådär. Och jag har också i perioder dokumenterat väldigt mycket av både mina och andras lidanden. Och jag har varit ganska aktiv att anmäla till diskrimineringsombudsmannen de saker jag har fått utstå. En av de viktigaste ayarna för mig i Koran är Faina med usra usra. Och i början, inledningsvis, när jag läste Koran många gånger, redan innan jag var muslim, så trodde jag att, för den svenska översättningen lyder, på prövning följer lättnad. Alltså att prövningen kommer och sen kommer lättnaden. Men jag förstår att den arabiska betydelsen faktiskt egentligen innebär med prövning kommer lättnad. Och det betyder att när man har en svårighet, så på ett sätt så kommer lättnaden med prövningen. Och i mitt fall så handlade prövningen om att jag fick en son.
Och när jag var gravid, jag var jättelycklig. Det var mitt första barn och jag var sprudlande och jag längtade efter det här barnet. Men när han föddes så kände jag redan instinktivt att någonting inte stämde för mig och det var någonting som var konstigt. Och efter 6 veckor så konstaterades det att han var sjuk. Där man konstaterade att han hade en jättesvår leversjukdom och att om han inte fick en transplantation skulle han dö. Och det gjorde han. Vi var på sjukhuset i 6 månader och subhanallah, det var jätteprövande. Alltså det gör fortfarande ont, självklart. Jag är en mamma till det barnet fortfarande. Men jag tänker att fina mälosrosra. För att den dagen när han dog, då stängde läkarna av maskinerna. För att han var redan hjärndöd och han låg i en så kallad ECMO-maskin, en hjärt- och lungmaskin. Och när de stängde de maskinerna så gick jag ner i sujud och tackade Allah. Och sen gick jag ut och sa, jag ska lära mig av detta. Subhanallah. Jag har berättat denna historien många gånger. Jag brukar inte gråta. Men alhamdulillah, jag bestämde mig. Allah prövade mig och jag skulle bli bättre. Och min mamma som var med mig som inte är muslim, hon sa, vad finns det för gott i detta? Och jag sa, jag ska lära mig, jag ska bli bättre. Det är det viktigaste i mitt liv. För inom mälosrosra, det gjorde mig till en bättre muslim. Alhamdulillah. ونبلوكم بالشر والخير فتنة، أي نختبركم بالمصائب تارة وبالنعم تارة أخرى، فننظر من يشكو ومن يكفر، ومن يشكر ومن يصبر. وهنا الاختبار يكون بالشدة والرخاء. Idag tror vi mycket på vetenskap. Vi tror att vetenskapen kan bevisa allting. Men egentligen så är det så att ögat till exempel ser oerhört många nyanser. Vi kan inte vara säkra på att jag ser blått på samma sätt som du ser blått. Vi kan inte vara säkra på att allting är så som vi ser det med ögat eller så som vi luktar eller så som vi upplever. Tro går utanför vetande. Så jag råder alla, våga tro även när du inte vet. För det är det som för en närmare Gud. Alhamdulillah. اختي لينا، بما أن أحد أسباب دخولك الإسلام كان هو الإنترنت، لهذا السبب أنا أحببت وكانت عندي أمنية حتى فريق العمل أن أختنا لينا يكون عندها حملة دعوية في الإنترنت وفي السوشيال ميديا تدعو بها بنات السويد إلى زيارة موقع من مواقع الإنترنت حتى يدخلوا إلى الإسلام وحتى تدعينهم إلى الإسلام. فهل تحبين ذلك؟ Absolut, det skulle vara jätteroligt att kunna sprida islam på mer effektiva sätt. Och jag tror ju att självklart internet kan vara en bra kanal. Om man bara kan få dit folk så tror jag att det är jättebra, mashallah. بإذن الله عز وجل إخوانك في موقع نون المتخصص في القراءات سوف يتكفل بهذا الأمر وتحققين من خلاله هذه المهمة الدعوية المباركة. بكتاب الله للنور اهتديت ليا ماض نادما عنه مضيت. بكتاب الله للنور اهتديت ليا ماض نادما عنه مضيت. نحو باب الله ذلا فانحنيت راجيا أن يغفر الذنب العظيم. أحببنا بعد نهاية هذه الحلقة أختي لينا أن نهدي لك هذه الهدية، وهذه الهدية هي من أخواتك بنات فينا خير في الأردن، يهدونك هذه الهدية ويرجون منك الدعاء لهم. ما شاء الله. بارك الله فيك. بعيدا كنت لكن حين جئت بأول وهلة منه اهتديت. وأنت عرفته مذ كنت طفلا، لماذا قلب بعض الناس
الناس ميت، لماذا قلب بعض الناس ميت؟ عتابي أمة القرآن حب بكم، فالهجر للقرآن ذنب. سيشكون الرسول غدا أنرضى، غدا ماذا نقول وما نجيب؟ عتابي أمة القرآن حب بكم، فالهجر للقرآن ذنب. سيشكون الرسول غدا أنا